Hej, här är jag på möten och event. Jag ska dela ut priset för årets vinnare av guldkikare. Jag vann förra året, jag har en sån här hemma. Där är jag ganska stolt här faktiskt. Men nu ska jag så att säga, vara den som överlämnar priset till nya årets vinnare. Kortare varsel, mer engagerade deltagare som har roligare tillsammans. Koncentrera sig, men också vara lätt och minnas det man lär sig. Men framförallt, vi går därifrån och gör mycket mer. Energisk, engagerad diskussion. Jag tackar alla som har skickat in bidrag och som annars hjälpte den här listan. Tack så mycket. Så vi kan stanna kvar på scen, så vill vi gärna välkomna Thomas Demin som är förra årets vinnare. Och delar ut priset. Så då har vi då Thomas här som delar ut guldkikare 2015. Hur känns det här att förra året? Har det givit dig någonting? Ja, jag måste ge lite varning till Petter. Det var ett jobbigt år. Om du förvaltar det här på rätt sätt så blir det många extra workshops där du talar om den här spaningen. Och så måste du bevisa att det funkar. Inte bara att det kommer utan att det pågår. Hur känns det? Det känns inte bra faktiskt. Tack. Jag är ju från sponsor- och eventföreningen och trenderna där definitivt är ju CSR, hållbarhet och hela det tecknet till corporate social responsibility. Och där, jag hade ett seminarium i morse där jag presenterade en mängd sådana geniala idéer som man kan jobba med som företag. 15 minuter är den nya timmen ska jag säga. Vi måste bli bättre på att korta. Jag brukar ofta prata om också att försöka komprimera ner, kör en halvdagsmöte istället för ett heldagsmöte.